Ja, jag heter Benedikt Alexander, kommer från Länsstyrelsen Dalarna. Jag har hållit på med det här med laserskanning från och till sedan 2006-2007. Och jag har även andra sysslor. Ja, den var lite seg, som sagt. Ja, sen 2006 då. Och det här är en teknik som har funnits ett bra tag, men det först kanske omkring år 2000 när började användas inom arkeologi. Främst i England och Tyskland, och sen även här ligger norrmännen före oss. Så jag kommer visa lite exempel på hur man kan använda det och vad man kan se med den här tekniken. Och det ni kommer se, det är främst exempel från den nationella höjdmodellen som Lantmäteriet började skanna. Men jag pratar mer om det sen. Laserskanning med arkeologi och kulturmiljövård. Jag ser det som ett redskap, hjälpmedel för att kunna få grepp om ett större perspektiv när det gäller de här. Men inte gå ner bara på de enskilda objekten, utan få en större landskapsvy, kan man säga. Men exempel här är att kunna kontrollera kända fornlämningar, hitta nya underlag till vår handläggning, tillsyn och inventering, och även när det gäller kanske utredningar och liknande. Till exempel för öppnande av nya gruvor och vindkraftparker bland annat. Jag använder det själv ganska mycket för rektifiering av historiska kartor och kartläggning av fäbodar just nu, ett av mina projekt. De programmen jag använder just nu, eller som jag använder, det är ArcGIS och QuickTrain modeler som är. Det finns även när det gäller GIS och laser börjar komma en del open source programvaror för det, för de som är intresserade av sånt. Den nya nationella höjdmodellen började man med 2009-2015, men man ska täcka hela Sverige och gå från ett, ja, från vad var det, 50 meter till 2 meters noggrannhet eller höjden här för mig. I samband med det här så skickar man ut laserpulser som bygger upp en terrängmodell, punktmål där man kan separera olika data, byggnader, träd, marken då. Och det är marken som vi är främst intresserade av. Och punktenheten på det här nationella är på 0,5 till 1 meter generellt. Och det finns även tätare data. Vi har gjort några sådana i samband med omarrenderingar i Dalarna. Så här ser läget ut just nu när det gäller nationella skanningen. Det är väl 58% som är gjort, och jag har för mig att under 2013 räknar man att skanna 50% av det som är kvar. Och sen blir det svårare och svårare att få ihop det när det gäller de här sista sakerna. Här är ett exempel på det uppdelat i rutor. Och varje rut, så här större område i sin tur uppdelade i 2,5 kilometers områden. Orsaken till varför vi har börjat använda det här, det är på grund av mycket av alla fornlämningar vi har i skogen och det skogsbruk som sker där. Och våra fäbodar. Som är 68% av Dalarna täcks av skogsmark. Och 80% av våra fornlämningar ligger i skogsmarken också. Och av de här så 20% av skogsmarken inventerad. Och hur inventerar där, det kan ju variera från plats till plats. Och som det ser ut nu så skadas 43% av fornlämningarna enligt, ja, det var uppgifter från 2006-2007. Och 65% av dem skadas i nästa steg av avverkningen, alltså själva markberedningen. Här var ett exempel på ett handläggningsärende vi hade i Dalarna. Det var ganska väl inventerat, tycker jag, för det var jag som gjorde det i det här området. Det är väldigt fin skog. Den här bilden visar inte platsen, men det var typ riktigt trollskog och väldigt fina fossila åkermarker här omkring då.
Vildsvinen har väl börjat böka lite i det, men det blir inte såna här skador av vildsvinen. Och de här skadorna skedde, som jag förstår det, främst vid utförslingen av virket och inte vid själva avverkningen. Det är inte markbrett det här ännu alltså, utan det är bara första steget. Just det här har lett då till en åtalsanmälan. De klassiska kartorna vi har använt i inventering och inom arkeologi, det är då de här översta, fastighetskartan och ortofotokartan. Så det här är ett utsnitt av ett område i Dalaflora. Det som finns här är fyra kolbottnar efter resmilor. Om man ser på detaljrikdomen här då, så ifall vi tar bort träden så ser man som sagt en hel del mer. Vi har en, två, tre, fyra kolbottnar här. Vi har en stig, traktorväg som går här och där. Men det som har hänt och som hände när jag kom ut i fält är att det har skett en skogsmaskin som har kört där. Ja, den har prickats tre av de här kolbottnarna. Och då ser det ut så här efteråt. Det här är också ett exempel på hur man kan använda det här laserdata för att i vissa fall kunna kontrollera skador på en del fornlämningar. Man har bra data här, till exempel med profilen som jag kan göra i mitt program. Så ser man då till exempel även hjulspåren av traktorn här. De är ju ganska grova. Kolbottnen är här. Jag vet inte om ni ser den. De brukar vara ganska svåra. Eller allt i skogen är svårt att fotografera. Jag tar en paus här snabbt. Följa vils. Nej, men det här är i alla fall mitt program som jag använder, Quick Terrain Modeler. Jag visar här en 3D-modell där jag har lagt på ortofoto och terrängkartan. Nu har jag tagit bort terrängkartan. Här är vi då en skansanläggning, Orsa skans, som skulle hjälpa oss försvaras mot norrmännen. Den lades ner efter 10-20 år. Det jag leker med här är punktmolnet som visar trädata och så terrängdatat. Här har vi då ett fångstgruppsystem som ni ser ligger på raden mellan de här två vägarna. Och man ser spår efter den gamla vägen där också. Vi lägger på ortofoto så att det mesta av det är dolt av träden. Men man får ju fram dem i terrängmodellen. Så det här innebär ett helt nytt sätt att kunna tolka landskapet och även ja, se större saker i sammanhang och även kunna förbereda sig inför hur man ska ut i fält och därmed kunna vara lite mer effektiv i sin tid och arbete. Här är ytterligare tre fångstgrop där jag visar ett exempel på hur man kan använda sig av att göra en profil av just den här fångstgropen. Det var höjd över data till vänster och så har vi själva längd och sånt längst ner där. Här ser man då gropen och vallarna runt omkring. Och eftersom man gjorde ett större utsnitt hade man också kunnat se karaktären på hela landskapet då, till exempel. Här är Oreälven. Jag har valt att färglägga höjdskillnaden på de olika ställena här. Det kan man enkelt göra. Och se hur den har jobbat sig fram genom landskapet. Man kan också välja att köra en flooding simulation. Där kan man se hur det såg ut i landskapet på olika höjdnivåer. Så här leker lite med hur det kan ha sett ut på olika vattenstånd. Kanske inte så aktuellt just här uppe, men det kan vara mer aktuellt när det gäller närmare kusten och sånt. Här har vi ytterligare ett fångstgropsystem där jag markerar de groparna och sen kan jag exportera de här punkterna till en shapefil för att läggas in i ArcGIS och GIS-program, kartprogram. Förutom koordinaterna får man också ett Z-värde, så höjdvärde.
Oj. Man kan också göra rasterkartor av de här, alltså en tvådimensionell karta av de här terrängmodellerna, och lägga in dem direkt i kartprogrammen då, så man behöver inte hålla på med just det här om man... De batterierna. Ja. Ja, men att, ja. Det här är, just det här området är känt för sina fångstkroppssystem. Det är ett riksintresse, tror jag, till och med på grund av dem. Det finns otroliga stora system med fångstkroppar här. Nu har vi hoppat en bit ifrån och kan kolla vad som gömmer sig under skogen här då. Vi har ett kalkbrott där till höger, vänster, förlåt. Och Orsa är också ganska känd för sin sandsten, så man ser mycket rester av brott för sandsten och slipstenar då. Och det här är ett av dem som inte är registrerat. Och så bara en snabb titt på hur det ser ut på den här bymiljön med sitt odlingslandskap då. Och när vi tar bort dem och tar fram terrängmodellen, då ser vi här då att de här åkerlapparna med sina stenmurar runt omkring. Ja. Och ska jag fortsätta? Ja. Jag bara tänkte visa ett exempel på hur det kan se ut när det gäller läget i skogarna, på vad som är registrerat och inte. Ofta när man inventerar förr i tiden så var det ganska begränsat med tid, så man valde sina platser man skulle åka till. Så här är ett område på 7,5 gånger 5 kilometer där vi har 8 fornlämningar som är registrerade, och 3 av dem skulle kunna synas då på en terrängmodell. När jag tar en snabb titt på det i laserdatat så får jag fram ytterligare 49 objekt då. Många av de här är kolbottniga, men även jag tror 8 nya fångstgropar. Ytterligare exempel på man kan då kan komplettera vad som är känt sedan tidigare och titta på om det finns något mer i närheten då. Ytterligare i Orsa, vi är på, och ska titta ner på den här fångstgropen. På antikvariska kommentaren står det här: liknande gropar i området som ingår i system och troligen avsedd för eld tycks dock ingå i system. Marken är också stenig och föga inbjudande för system. I omgivningen finns eldspår. Så vi zoomar in och kollar hur det ser ut här. Jag vet inte om ni ser det, men det förekommer då ett antal gropar som ligger här då i rad, som de brukar göra fångstgropssystemen då. Med ett litet glapp här. Det kan ju funnits något mer här, men det har avverkats här också, så det kan ju vara att den inte syns. Plus några kolbottnar på sidan. Och här är ett exempel på från den regionala laserskanningen som gjordes i Älvdalen. Jag tror jag har sett kanske omkring drygt 2,500 objekt där nu. Och som ni ser på det här området så finns det inga registreringar sedan tidigare i FMIS. Det finns lite skog i stora registreringar, det är de här gröna punkterna. Och i samband med en avverkning så ville Besparingsskogen att Dalarnas museum skulle ut och titta på det här området. Och de tillsammans med Skogsstyrelsen åkte ut och tittade och hittade då, ja, i princip alla punkter jag hade markerat som fångstgropar. Jag missade någon, och någon som inte var någonting. Men generellt sett så var en hög procent av de här fångstgropar. Ett av de projekt jag håller på nu heter kartläggning av Dalarnas fäbodar. Och det är till för att skydda och tillvarata Dalarnas fäbodar. Som mål. Och fäbodarna, de har en viktig del i Dalarnas identitet som landskap och utnyttjas flitigt av turister och ortsbefolkning, men även jägare och liknande. Och de verktygen jag använder mig där är återigen laserskanning, men också historiska kartor. Och det är till för att minska handläggningstiden, underlätta för skogsbruket och sen ta fram kunskapsunderlag för flera
andra saker, och marinering bland annat då. Och det här är de som vi känner till i Dalarna. Det är drygt 1700 färborar. Alla de här har inte kartor. Men jag tror 2011-2012 har väl kartlagt, alltså rektifierat med historiska kartorna. Det är tror omkring 300 kanske det var. Och marineringsfrågan är ganska känslig och den är aktiv hela tiden hos oss. Så här kan det se ut före och efter. Även efter så är det just i den här platsen ganska mycket, mycket ägor och fastigheter. Då. Vi har lite olika syn på vad en fäbod kan vara. För oss i kulturmiljövården så är det inte bara det som brukas idag, utan det är allt det som ligger kvar i skogen. Hela inägaren kan man säga. Och sen ifall man kommer in på det biologiska kulturarvet så är det ännu fler saker. Medan man från nedla ekonomiska syften, skogsbruk och liknande, då är det ju huset och den öppna ytan som står bredvid som kanske räknas som färbord. Något ni skulle kunna göra är att vi går in på dt.se och söker på marinering, så kommer ni se den känsliga frågan med mycket bråk och kommentarer. Här är ett exempel på en färbord i Leksand som heter Skallskog. Det är planer på ett eventuellt kulturreservat här. När vi kollar, tar bort skogen och ser terrängmodellen, så ser vi då att ett antal traceringar och en del röjningsrös som liknar på det som är övergett. Här är då till exempel det röjningsröset här som är där och de här traceringarna här där nere. Och som det är på många av de här färborna så har det inte hänt någonting alls i princip när det gäller åkermarken. Utan den här kartan från 1819, den stämmer väldigt väl med hur det ser ut idag när det gäller de fossila åkrarna. Även gamla stigar, färbostigar och liknande är väldigt, kan synas tydligt i laserdata. Sen har vi också här ett område med torvtäkter. Här är ett vanligt ärende hos oss som får in varje vecka nästan dagligen som någon av oss får hantera. En avverkning, det här är den sista skogen som ska avverkas just här verkar det som. Den är väl 70 år ungefär. Och så här ser det ut på många platser. Det är inget registrerat här. På en karta finns från 1768 har vi en torp som heter Jägeråsen där. Vi har ingen möjlighet att, när det är en mer detaljerad kart från 1800-talet, så är det svårt att rektifiera den utifrån de dagens kartunderlägg. Utan då kan jag då med hjälp av laserskanningen och de detaljer som finns här när det gäller kanter på åkrar och röjningsrösen lägga den på plats. Och som ni ser så är i princip hela färborden, nej, torpet som ska avverkas nu. Man kan också se skillnader. Den här kartan är från 1823. I laserdata så har det tillkommit de åkerområden sedan den här kartan gjordes. Här är ett exempel i Blötberget i Ludvika där de ska öppna, det blir väl en av Sveriges största järngruvor är det tänkt. I samband med det så har vi också tittat närmare på vad man kan se här. Det är mycket gruvhål och gruvområden runt de här trakterna. En hel del är registrerat, allt är inte det. De här röda är registreringar för MIS. Då. Här ser vi då en registrering som ligger lite snett. Där skulle man kunna rätta till efteråt. Den här högen är antagligen ett varv på något slag. Och de här groparna är då gruvhål eller jordrymningar eller provgropar. Då. Det var här också här det att det finns ett dräneringsdike. Jag tänkte titta på lite andra platser i Sverige också på hur man kan använda sig av den här tekniken. Här har vi Västerbotten då, och vi har Norrbotten.
med klassiska lämningar i Västerbotten och Norrbotten, de här med boplatsgropar, boplatser, boplatsvallar och kärrölar. Och jag tänkte visa exempel här på Jukkasjärvi då. Där är kanske svårt att ta sig ut i fält. Man får planera ganska mycket i förväg. Då är det här ett väldigt bra hjälpmedel, tror jag. Det är liksom ingen väglöst land. Det enklaste sättet att ta sig hit är väl att åka med helikopter. Men det här med laserdata, det används till att börja med inom jordbruksområden, jordbrukslandskap, för att kunna se små detaljer i jordbruks överodlade strukturer. Här är ett exempel utanför Västerås, Västmanland. Ni ser ytan här som är registrerad som är välda åkrar i FMIS. Med det här datat så kan vi också förstärka höjdskillnader och få fram en liten annan bild av landskapet. Och då ser man att under det här dagens jordbrukslandskap så finns det ju ett stort område med gamla spår efter brukningarna här. Den här hoppar lite av någon anledning. Jag vet inte varför. Ja. Ett annat intressant fenomen är de här röjningsrörelseområdena som också är lite problem för skogsbruket i de här trakterna. Så man ser då, jag tror jag använder den här istället för jag vågar inte röra musen just nu. Stenmurar och de här punkterna som är röjningsrörelsen då, röjningsrörelseområden. Man får en hel bild, annan bild av landskapet här också, så att säga, hur det har utnyttjats. Stenmurar är också ganska känt här omkring. Man jämför med ortofotot från Google eller satellitlevrär. Och här nere så blir det många fler strukturer som framträder här då, under vegetationen. Och Öland är ganska fint också. Det var inte ha så mycket vegetation utan det är mycket gräsväxt och framträder mycket av de här objekten väldigt tydligt då. Och tänkte bara avsluta med en bild på Birka, även fast vi är i Göteborg. Ja. Så ja, det var det jag tänkte säga.